Det är för fan inte klokt! I Sverige så tillämpar vi någonting som heter föreningsfrihet. Men det här är väl för fan ingen förening? Det är ett gäng kriminella banditer. Skjutningar, inbrott och fan och hans moster. Nu får ni fan göra något! Hej. Jag undskyller, hvis vi förstyr, men jag har hört att I har ett möte här idag i kirken som angår oss. Och hvis jag ska vara helt ärlig så är jag rimligt skuffad över att vi inte har blivit inviterade. Din lille fuck. Jag kan förstå att det närmast är en panisk tillstånd. Sån en nervositet över att vi är flyttet hertil. Stannarna skjuter, det stannar! Och därför är jag kommit här idag för att garantera att i den här lilla landsby är det ingen av oss som kommer till att lave någon som helst problem för er. Og vi håber inderligt, at vi kan blive en del af jer. Og vores præst, det er det eneste, vi ønsker. Fred og fordragelighed.